Okej, nu ska vi ge oss an en ny prediction. Det gick inte så bra med vår SL-prediction. Nej. Och första rundan har ju precis slutat, så nu är det andra rundan. Dallas mot Avalanche. Där tror jag faktiskt att Avalanche klipper Dallas. Sen går vi ner till Edmonton mot Canucks. Där tror jag faktiskt att Edmonton tar Canucks. McDavid och Draisaitl och Hyman också. Alldeles för starka. Tapping Merchant Hyman. Ja, exakt. Mellan Avalanche och Oilers så går Oilers vidare till final. Sen går vi vidare till andra sidan. Boston mot Panthers. Där blir björnen bortskrämd av panten. Jag tror faktiskt, nej men på riktigt så tror jag att Panthers tar den. Sen Rangers Hurricanes Rangers. Och mellan Panthers och Rangers så tror jag att det är Rangers som går vidare till finalen. Då har vi en final mellan Oilers och Rangers. Och rätt så självklart vilka som tar den. Ja, alltså rimlig tippning. Vi har inte samma final. Alltså inget av lagen har vi samma. Nej men skriv vad ni tycker om min tippning och håll utkik för Dus tippning som kommer lite efter min. Den är vass, det kan jag säga.